Hallå. Kronborg? Ja, det hör du för fan att det är jag. Inte ens din mamma skulle känna igen dig med den där rösten. Hör du, kan du vara på tingshuset om 10 minuter? Nej, det ska jag inte. Jag har semester idag och imorgon också om jag lever då. Prognosen är inte den bästa. Vad är det med tingshuset förresten? Ambjörn Quintus är död. Domar? Mm. Vaktmästaren fann honom för en stund sedan. Ja, förlåt att jag störde. Gryt, jag, vi klarar det själva. Vi går nu. Vänta. Misstänker ni brott? Ja, vad fan. Annars skulle jag väl inte anlita dig inte. Du fattar långsamt nu för tiden. Vänta, jag kommer direkt. Gud nåde er om ni går in där innan jag är där. Ja, du får 10 minuter på dig. Och så ta inte bilen. Ja. Vad sa röntgen? De kunde inte se någonting. Puls och blodtryck? Normalt. Stannar du? Nej, jag kan inte. Jag har patienter som väntat över 1 år. Du vet att dina gamla tabletter kunde tagit livet av honom. Mina? Det är telefon till doktorn. Det är polisen. Om det nu är mord så kommer jag krova lika gott som en månad på Cypern. Vi tar en bil. Här. Nej, vi går. De behövs här. Det går lika fort att gå. Den här vaktmästaren som ringde. Vad heter det? Känner honom? Elof Blom. Ja, så heter det. Vad är det för det? Ja, man skulle kunna säga att han har gått den långa vägen. Hur går det? Ja, han börjar med ett snatteri, bil och en fylleslagsmål bland annat. Ja, det hela slutade i alla fall med att han fick 2 månaders fängelse. Ovillkorligt. Det var Björn Quintus som dömde honom. När hände det då? Åh, herregud, det var långt före din tid. Det är snart 30 år sedan. Glömmer du aldrig någonting? Jo då, födelsedagar. Björn Quintus var ganska ny som lagman på den tiden. Men av någon konstig anledning så fäste han sådana här kraken Blom. Så när Elof suttit av sina 2 månader så fick han jobb som vaktmästare på tingshuset. Mm. Ja, där var det sedan dess. Så, ja. Vad är det för? Vad är det knät? Artros. Nåväl, så gifte sig Elof med Alinde. Så fick de en son och så fixade Ambjörn en lägenhet åt dem i tingshuset. Det var ju snällt det. Jo då, Ambjörn fick mycket applåder för det där. Ganska högt uppifrån. Precis som han hade räknat ut. Jag har inga pengar polisen betalar. God morgon. Tror du aldrig ni skulle komma? Jag har förståndet att inte ta sin egen. Jag har inte superbort hela huvudet än, även om ni tycks tro det. Din gamla rostryck startade förstås inte. Var är han? Ja, följ mig. Förlåt, Per Blom. Får jag fråga? Ja, ser du. Det var inte jag. Hur då? Hallå, jag? Ja, det var inte jag som gjorde det. Nej, säkert det. Jag tänkte att det var du som haft ihjäl honom. Ja, visst. Jag har inte gjort någonting alls. Så det är sanningens ord, Blom, för en gångs skull. Hur många är de här uppe? Det är alla. Alla? Hur många är alla? 10-12 stycken, så är det 2 notarier och vuxna. Bor de i lägenheterna högst upp? Ja, visst. Var bor du själv? Jag bor där nere, åt skåret till. Så det är bara de 2 notarierna och du som bor i huset? Ja, visst. Avse frugan också. Var herr Blom ensam då ni upptäckte honom? Jo visst, jag brukar vädra på morgnarna i alla rummen. Så låste jag en dörr efteråt. Ja, det var bra. Jag rörde ingenting heller. Utmärkt herr Blom. Utmärkt.
Tack, Blom. Vi klarar oss själva nu. Du går ut och låser ytterdörrarna. Håll det här i närheten om vi skulle behöva det. Fan, vad det luktar här. Det ser ut som en köttnål. Steknål, brukar Silla säga i alla fall. Varför drog han inte ut den? Vem? Quintus? Nej, han som stack in den förstås. Ja, han eller hon ville väl inte bli nerblodad. Ja, köttnål eller steknål. Bäst att ta några bilder innan läkaren kommer och drar ut den. Förmodligen så var han död innan, eller medvetslös. Varför det? Han är ingen spår utav våld. Precis som han har somnat. Det är ganska ovanligt mordredskap i alla fall. Eller rättare sagt, så vanligt att det är svårt att spåra. Vad smak? Kallt. Det känns kallt. Precis. Det här kan bli besvärligt. Roligt, menar du? Nej, jag menar inte roligt. Jag menar besvärligt. Jag har varit på mordplatser som sett ut som slakterier. Men de fallen löste vi ofta ganska fort. Men jag tyckte aldrig det var roligt. Nej, nej. Bara lite svårt att sova. Men var i helvete är våra tekniker? Så sa du till Johansson? Ja, de skulle skynda sig, sa han. Teknik, Johan, skynda sig. Ha. Nu är vi tjenare. Ja, vi har ju aldrig pratat, men vi bor ju på samma gång. Ja, just det. Gustav heter jag. Edvan, hej. Ja, det är Bo Kronborg, det är kommissarie, och så kommissarie Gryt. Ja, Gryt, ja. Vi har setts förut. Det var ett knä, eller hur? Just det, för ett år sedan. Mm. Står det till med det nu då? Sämre. Det är sämre, ja. Ja. Jo, visst är han död. Kan jag ta upp den här? Ja, visst, varsågod. Nu ska vi se. En steknål. Aha. Så var det problemet löst i alla fall. Tjena, Evald. Hej. Fan, har du gjort? Nej, det är inget särskilt. Jag ska bara gå och köpa nya skor. Du har väl inte skjutit dig i foten? Har det varit inbrott på tingshuset, eller? Bättre upp. Quintus är du. Vad har polisen med det att göra, då? Det sägs att det inte var naturligt. Men det är väl naturligt om man dör när man är så gammal som Quintus? Det sägs att det var någon som hjälpte en. Som gjorde. Va? När då? Natt. I natt? Fan, då var jag ju där ju. Var du? Nej, glöm det. Jag måste till stationen. Ta den, du. Larsson! Evald! Kom upp hit och ta dig hyggligt. De måste ha slipat den här. Den är sylvass. Kan han verkligen ha dött av den där nålen? Ja, rent teoretiskt, ja. Teoretiskt? Ja, alltså om nålen har trängt in i hjärtmuskulaturen så har den trasat sönder av sammandragningarna där. Med inre dödliga blödningar som följer. Hur lång tid kunde det ha tagit? Ja, det är inte särskilt länge. Ni får reda på det här efter obduktionen.
Hörrni, jag måste ta kila. Jag har vänta lite. Levande patient. Även om Nolan är sylvass så måtte han väl ha reagerat eller försvarat sig. Ja, inte om han var död eller medvetslös innan. Han kan ha tagit något hypnagogt medel. Medvetet eller omedvetet. Hypnagogt? Sömnmedel. Varför inte toxiskt? Eller sedativt? Mm. Jag tror inte att jag kan bidra med fler teorier. Jag skickar ner en rapport och ett intyg under förmiddagen. Om det inte var något annat. Nej, tack. Det är bra. Tack så bra. Tack. Hej. Vad är han? Där inne. Ja, och bara här herrarna. Håll ett hus under förmiddagen då. Bilkö på Karlsgatan kanske? Alltså det tar tid att få ihop folk och material. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Och sen så var det låst på baksidan. Så vi fick köra runt och leta efter Blom och få honom öppna åt oss. Ja, det är bra. Dessutom så är det... Där sitter han. Varsågod. Kom in. Evald, det var bra att du kom. Ja, jag vet att du är sjukskriven och skadad, men skulle du kunna sitta vakt där inne hos liket ett tag tills jag får någon som avlöser dig? Ja, men jag har ju ingen uniform och ingen pistol. Ja, men polis är du likförbannat och pistolen har ingen användning för. Han är redan död. Ja, men vad ska jag göra då? Ingenting, absolut ingenting. Bara sitta där och vänta tills du blir avlöst. Nu när Larsson har ryckt in vid kriminalen igen, då kan vi andra få gå hem. Kunde du inte ha stannat en vecka till på sjukhuset? Ja, nu tar du rummet längst bort, du tar Bloms. Ja. Och jag stannar här. Och inte mer än en kvart. På ja. Ren. Ja, det är lika bra att vi tar alla namnen på en gång. Ja. Ragnvald Lett. Med TH. Barbro Eriksson. Ja, du. Dan Bergqvist. Frideborg Glans. Ja. Jaha. Ja, vill fru Glans röka så varsågod. Nej. Jag mig besvärar dig. Nej, tack. Jag röker ja, inte. Nej, inte jag heller. Hur länge har fru Glans arbetat här? 38 år, säger Frideborg. Jaså, ja, Frideborg. Ja. Jaså, 38 år. I samma hus då? Ja, samma hus. Ja. 10 år längre än Ambjörn. Jaså, 10 år, ja. Ja, men fru Glans, ja, eller Frideborg, Frideborg, du borde vara pensionerad. Jo, men det är jag också. Jaså, är det? Ja, då. Men när flickorna här är med barn, då ringer Ambjörn alltid efter mig. Det ringde. Jag förstår. Vad består Frideborgs arbete utav? Jag är på inskrivningsmyndigheten, en trappa ner. Ja, det är om fastigheter, det är vad jag vill minnas. Vet inte en polismästare en sån sak? Ja, inte exakt. Nej, men då ska jag berätta. Mm-hmm. För det första så handlägger jag självständigt lagfart. Om den åberopade fångeshandlingen utgörs av köpebrev eller bouppteckning. Och för det andra, inskrivning och förvärv av tomträtt. Om den åberopade fångeshandlingen utgörs av köpebrev eller bouppteckning. För det tredje, inteckning. Dödning av inteckning. För det fjärde, utbyte av pantbrev eller vilande bevis. För det femte... Ja, vi kanske kan vänta det. Ja, men det här är bara början. Mm. Ulla-Britt Struve, eller Struvé kanske. Hon är på toa. Veronica Josefsson. Hon kommer snart. Ska vi ta en kopp? Hur står det på en sån här? Har du en krona? Ja. Nils? Veronica. Veronica Josefsson. Förlåt. Jag sitter i rummet längst bort. Kommer strax. Mm, okay. Snygg. Ogift. Pingstvän.
48. Jävla tur då. Nej, gift, högkyrklig, 49 år, 3 barn, 3 missfall. Annars var det rätt. Hur var han att arbeta med Ambjörn Quintus? Han var mycket noggrann. Mycket begåvad. Känns konstigt. Känns inte riktigt bra att sitta här och prata om när han ligger där inne. Nej, jag förstår. Kanske kan jag få se honom först. Jag menar, bara genom dörren. Jo, visst. Varsågod. Nej, men vad ska vi göra med henne? Ja, men vill du vara snäll och ställa ner mig? Det är polisman Evald Larsson. Ja, nog känner jag Evald alltid. Ja, nu kan ju även jag skryta med att ha vilat i dina armar. Varsågod. Tack. Vad är det som har hänt? Det är det vi håller på att ta reda på. Är det någon som har haft ihjäl Quintus? Troligen. Var det du? Nej. Vad hade du för igår kväll? Det angår inte dig. Hör nu min sköna, det avgör jag. Är jag anklagad för någonting? Nej. Inte än. Och så. Det här snacket gick snett från början. Vi tar om. Varsågod och sitt. Tack. Cigarett? Tack. Bo Kronborg, kriminalkommissarie, änkeman, 56. Ulla-Britt Struve, 36. Frånskild. Med ett hemmavarande barn på 8 år. Och ett oregelbundet underhåll, men det kanske du kan hjälpa mig med. Tack. Hade Quintus barn? Nej. Men han var gift? Ja. Med Agnes. Hon var söt som en ängel. Men vad hjälpte det? Hon försvann till Stockholm för snart 10 år sedan. Och då hade de bråkat och supit i 15 år. Bröt han mot sjätte budet? Jaha, vad var det för något nu då? Äktenskapsbrott? Det vet jag inte. Men de fick inga barn, som sagt. Var han alkoholist? Det vet jag inte. Han var aldrig onykter i rätten. Men arbetsnarkoman, det var han. Tusentals nätter har han suttit här och förberett sig i det här rummet. Med kaffe, kanelkrans och whisky. Och det var inte många domslut som korrigerades i högre instans. Är det sant att Quintus var en bock? Inte mot mig i alla fall. Mot vilka då? Det får du nog fråga dem som är äldre om. Frideborg kanske. Mm. Men han drack. Som en svamp. Han tappar aldrig stilen, inte ens på personalfesterna. Mm. Varför säger skvallret att han var en bock? Jag var 12 med ett par aborter för länge sedan. Fast det var före min tid. Mm. Hade han några fiender bland medarbetarna? Inte vad jag vet. Alla var väl lika rädda för honom. Utom Frideborg kanske. Mm. Varför tände han aldrig på det? Vem? Quintus?
Han tyckte kanske att jag varken var snygg, ogift, pingstvän eller 48 år. Så Frideborg tyckte om honom trots allt. Ja. Det var inte många som gjorde det. Eller fick göra det. Ja så. Ja, vad är det? Förlåt att vi stör. Jag heter Ragnvald Lett och det här är Ulrika Thomasdotter. Vi är tingsnotarier här. Ja, vi undrar när vi ska bli förhörda. Om det dröjer länge eller om vi kan påbörja ett arbete. Jag tänkte vänta med det till efter lunch tillsammans med Blom. Då. Han bor ju också i huset. Eller? Ja. Jo. Det är bra nu. Ja. Tack. Tack. Vad tycks om de här notarierna? Jo, de är artiga, trevliga. Men de kan mindre och mindre för varje år. Hur lång praktiktid har de? 2,5 år. Och sedan då, om de får dåligt betyg, vad händer då? Ja, då får de skola om sig. Göra något annat. Det är hårt efter 2,5 år. Ja, men de vet om det när de börjar. Hade Ambjörn några fiender? Vad det dummaste jag har hört. Ja, förlåt. Klart han hade fiender. Hundratals. Ja. Vad är det? Men... Vi ska hämta en avliden här. Vi kan gå en annan väg. Vi är upptagna. Runt hörnet så finner ni honom där. Menar Frideborg då människor som har känt sig orättvist dömda? Mm, ja, det är klart. Men det är en annan sak som jag skulle vilja säga. När ni talar med Blom, fråga honom om Ambjörns sommarstuga. Ja, så varför det? Det är två här inne, det var ingen som sa. Va? Larsson! Ja, chefen. Gå hem. Hej. John där inne? Ja, just det. På kontoret. Hejsan. Ska du äta lunch? Tack. Jag hinner inte. Är det sant att Quintus har hängt? Nej. Vad är det som har hänt då? Ja, du kan fråga Gustav själv. Han och Kronborg gick före till Kinakrogen. Gustav Jörgensson äter inte på Kinakrog. Aldrig. Idag. Skulle jag faktiskt vilja se. Men jag har en kund från Oslo med en kvart skeppsredarfru som jag måste ta hand om själv. Om man vill träffa dig någon gång måste man tydligen bli kund här. Var inte sur nu. Jag är inte sur. Är det allt som bjuds där? Kan jag ha ägg och bacon? Utan ris, utan sötsursås, utan pinnar. Det är utan tallrik också. Sätt. Ja, ni kanske vill äta först. Nej, kör igång. Ja, det är bara en preliminär rapport. Ja, det vet jag. Vi har undersökt kroppen, men vi hittar inget ovanligt. Det är mer än såret från nålen. Det fanns inga blåmärken, inga hudavskrapningar, inga spår av våld. Kaffekoppen, den verkar nydiskad. Och torkad. Ja, det var ludd på insidan, troligen av papper. I kannan fanns det några droppar som vi tog upp med pipett.
Fingeravtryck? Ja, bara på sockerskålen. Troligen Quintus. Var är kannan och koppen sköljts? Ja, inte fan, vet jag. Det fanns två toaletter och en städskrubb i korridoren. En toalett och ett pentry i undervåningen. Ja, vi tog prov på alla vattenlåsen, eller det vill säga grangjordare. Det luktade i djävulen. Alltså, ni skulle ha låst toaletterna. Nu vet man inte hur många som har varit där och spolat efter sig. Om herrarna hade behagat infinna sig lite tidigare på platsen så hade den saken ordnat sig. Ja, Ulle, var det något mera? Nej, inte än. Ta och sätt tre omdömesgilla och läskunniga personer på tingshuset som ska gå igenom alla Quintus rättegångar 5 år tillbaka i tiden. Och så söka efter domar där Quintus eller rätten blivit hotad. Eller domar där den dömda har varit speciellt missnöjd. Och så tala med nämndemännen. Ja. Jaha, har vi tre samtal kvar då. Vem tar vem? Tack, jag räcker. Har du något emot att jag gör? Skulle väl inte tjäna något till? Nej. Ja, vad är det du vill veta? Var är din lägenhet i natt? Vad menas med natt? Mellan klockan 21:06. Då var jag delvis i min lägenhet, ja. Och vad menas med det? Jag hade varit i Göteborg och kom hit till Strömstad vid 16:30 ungefär. Varför var du i Göteborg? Jag hade några dagar semester och var hos min hustru och min son. Ja. När for du från Göteborg? Måste jag svara på sånt? Ja, förr eller senare. Ju förr desto bättre. Om jag vägrar? Det vore dumt. Och inte särskilt bra för karriären för en notarie. Å andra sidan, om du är inblandad i mordet så är det slut med karriären i alla fall. Alltså, när for du från Göteborg? Vid 7-8 tiden på kvällen. Det var en lång restid för 20 mil. Vad hände? Jag åt middag i Uddevalla. På Hotell Carlia. Det ligger på Drottninggatan. Ja, jag vet var det ligger. När for du från Uddevalla? Vid 3-4 tiden på morgonen. Det var en lång middag. Ja. Det var dans också. Hä? Ja, jag träffade en kvinna där och så blev jag kvar hos henne. Hon bodde på hotellet. Och vad hette damen? Alltså, jag önskar att jag inte behöver svara på det. Det hjälps inte. Du måste tro mig när jag säger att det vore bättre om du inte fick veta det. För mig? För dig. Ja, tack för omtanken. Ja, vad heter hon? Skyll dig själv. Hon heter Camilla Gryt. Du menar inte dottern? Hur gammal? Runt 45. Jag vore tacksam om... inte behövde besvära henne med frågor. Nej. Ja, ja. Du sa att du lämnade Uddevalla vid 3:30 tiden. Ja. Vad hände sen? Ja, inte särskilt. Jag var hemma här i Strömstad vid 16:30 ungefär. Ja. Jo, när jag kom in genom ytterdörren så hörde jag någon komma uppifrån i trappen från lägenheten. Aha. Ja, jag ville inte möta någon. Så jag drog mig in i hallen, i passagen mot tingsalen. Kunde du se vem det var som kom? Ja. Vem? Du tror mig kanske inte, men det var en av era poliser. Han hade svårt att gå ner för trappan. Säg nu för helvete inte att det var Nils Gry. Du, röker du alltid 2 cigaretter samtidigt?
En kopp te? Ja, ja, tackar, tackar, tackar. Ni hinner väl inte äta en sån här dag? Nej, det blir inte kärvt, det blir inte kärvt. En smörgås kanske? Nej, det är bra, det är fint, det är fint. Alltså, du bor här ensam kanske? Ja. Mm. Ragnvald Lett, bor han i vägg i väggen? Mm. Men han är i Göteborg så ofta han kan. Han har sin familj där, förstår du. Var på Island kommer du ifrån? En liten plats nära Miva. Det ligger uppe i nordost. Ja, Miva. Jaha. Tackar. Hur väl kände du Ambjörn Quintus? Jag har ju bara varit här i 3 månader. Ja, men du har en åsikt om honom i alla fall. Ja. Kall. Men kunnig. Trött. Men professionell. Mm. Varför tror du att någon ville mörda honom? Ja, hämnd kanske. Varför det? Jag vet inte. Men det händer ju att domare blir hotade. Ja. Var du hemma i natt? Ja. Hörde du någonting då? Eller såg du någonting som ovanligt? Nej. Ragnar Lett. Har han bott länge här? Ja, det är väl över 2 år för han är snart färdig. Ja. Du vill kanske mjölk? Nej tack, det är fint som det är där. Har du någon som kan intyga att du var hemma? När då? Det under natten. En natt för mig, det är från 10 framåt ungefär. Ja, jag hade en vän här. Ja. Vem då? Måste jag berätta det? Ja, visst. Det måste tyvärr. Ja. Det stannar hos oss naturligtvis. Ja. Det tror jag inte. Det var en polis. Som polis? Det var... Ja, du är ju ett perfekt alibi. Alibi? Men jag behöver väl inget alibi? Vem var det? Evald Larsson. Du blev förvånad. Nej, den karen kan inte förvåna mig längre. Han var här i alla fall. Han gick strax innan Ragnvald kom. Du ser förvånad ut. Jag tror inte ni kan gissa vem som lämnade Ulrika Thomasdotter klockan 4:30 i morse. Jag sätter en spänn på polisman Edvard Larsson. Jävlar, du har fuskat. Du tittar i korten. Ja. Notarien, Lätt, kom hem samtidigt. Men han ville inte visa sig för Larsson, så han gömde sig i trapphuset. Och vad hade Lätt för sig då innan han kom hem? Han låg hos en brud i Uddevalla. Ja, har du pratat med henne? Nej, jag tar imorgon. Hon var från Alingsås någonstans. Jag förstår inte vad kvinnor ser hos Larsson. Ja, det är mycket det. Dessutom har han någonting som vi saknar mest. Asså, vad skulle det vara? Ungdom. Berätta om Blom nu. Han måste vara den fetaste fisken vi haft i nätet idag. Var han hemma igår kväll? Jo, jag var inne igår kväll. Vi satt och tittade på tv en stund, så gick han in och la sig. Började jobba mycket tidigare än jag på morgonen på de fabriker som jag vet. Och när gick du själv och la dig? Ja, var väl 10:30 skulle jag tro.
Det stod en korg från kaffedoppet på Kvintus bord. Såg du när de kom med den? Nej, men det var väl nio tiden. Brukar han själv gå ner och hämta den eller ställer de den bara utanför den någonstans? Ja, olika. Så han betalar inte varje gång? Nej, nej, han hade månadsräkning. Du känner till rutinerna? Ja, i småren alltså. Hörde du eller såg du något ovanligt i natt? Nej. Har inte du kommit upp till de åren du måste gå upp på natten ibland också? Va? Mm. Jo, visst, men det gör man ju liksom i sömnen. Så där. Jag hörde inget. Så. Det är riktig sanning. Ja, det är riktig sanning. Har du hört någon hota Kvintus till livet? Ja, det är väl många det. Säg någon. Nej, vill jag inte. Det blir liksom angiveri. Det vill jag inte. Klart att folk blir förbannade ibland. Säg någon. Nej. Sitt inte och gör dig skenhelig, Blom. Inte inför mig. Berätta nu. Måste du ha så jävla varmt här inne? Kan du inte öppna fönstret? Ja. Hjälp dig själv. Ja, akta min enda krukväxt. Ja. Ja, det är väl ungefär 10 år sedan jag såg honom sist. Vem? Sylvia Patreus. Hon var notarie. Pigg och grannen. Duktig på att teckna och teckna av oss allihop. Domare, åklagare, nämndemän. Mig också. Jag har kvar den här. Och? Ja, alltså det var på avskedsfesten. Vi brukar ha avskedsfest för notarierna när de ska sluta. Ja. Det var fram på småtimmarna. Då hörde jag några som grälade uppe i kapprummet. Det var Sylvia och Ambjörn som höll på. Och vad sa de? Jag kommer bara ihåg vad Sylvia sa. Tack ska du ha för intyget, Ambjörn. Kvintos stod Olly, men en gång ska ta med fan komma tillbaka och kastrera dig, din jävel. Ja, så smalde till som en örfil och dörren flög upp och jag in i väggen. Så försvann de mot varsitt håll. Och det var 10 år sedan, sa du? Jo, visst, men jag såg henne i förrgår. Ja, hon stod utanför tingshuset och titta upp mot fönstren. Och du är säker på att det var hon? Visst var det hon. Det var som fan. Ja, det tycker jag låter långsökt. Mm. Men det är klart vi ska kolla upp det. Bosse, har du hört någonting om notarier Letts betyg? Ja. Enligt honom själv så skulle han få ett mycket bra betyg. Skulle han? Eftersom han är både så... Ja, han är så fantastiskt begåvad. Följaktligen så skulle han inte i fortsättningen arbeta vid någon tingsrätt eller vid någon hovrätt. Utan bara för det fria näringslivet. Dessutom så lät han meddela att det är bara medelmåttor och obotliga idealister som blir kvar i samhällets tjänst. Särskilt nu när statens kaka krymper och blir både liten och osäker. Och då slog du honom på käften. Mm. Du, jag bara faktiskt fundera att han hade rätt. Och så sa han, du tillhör naturligtvis de obotliga idealisterna. För ett par år sedan har du gjort hål i väggen med honom. Nej, det är nog tur att man blir äldre. Mm. Ja. Har du talat med Blom om Kvintus sommarstuga? Japp. Var någon mer? Nu ska vi prata om dig. Ja. Elof Blom, din stora och medfödda lättja är välkänd i hela stan. Så? Och ändå har du under alla dessa år skött Ambjörn Kvintus stuga på Tjärnö som det var din egen. Varför det? Fan, det angår väl inte dig? Ja, det var pengar naturligtvis. Skatter för det. Hur mycket då? Det vet jag inte. 5 000, 10. Fan, det angår väl inte dig? Jo, det gör det.
Ja, 10 kanske. Du ljuger. Ambjörn Quintus var pedant. Han bokförde varenda spik, vartenda gräsfrö han köpte. Så sparar han alla kvitton. Men det finns inte en enda rad om dig. Försök igen, Blom, med något bättre. Jag skulle få stugan. När han dog. Ja, han hade ju inga arvingar. Om jag skötte den medan han levde så skulle jag få den annan. Det är sanning. Det finns inget testamente. Va? Det visste du. Du är en usel lögnare, Blom. Försök inte bluffa mig. Ambjörn Quintus drog upp dig ur skiten en gång i tiden och sen släppte han aldrig taget. Låt oss höra sanningen nu, Blom. För en gångs skull. Sanningen. Du vet ju att jag satt inne några månader innan jag fick det här jobbet. Ja, det vet ju alla. Sen? Så jag gjorde ett par grejer till. Var? Tingshus. Allvarliga? Jag skulle fått fängelse och sparken om det hade kommit ut. Men Ambjörn har ordnat så att ingen märkte det. Jag har fått betala av i 25 år nu. I 25 år? Mm. Och varför tog du inte livet av honom för länge sedan? Han var för stark. Jag orkade inte. Men du har funderat på det? Det många gånger. Men jag gjorde det inte. Det är riktig sanning. Ja, det gick ett bra motiv åt helvete. Förutsatt att han nu pratar sanning med det han kallar riktig sanning. Hos Blom finns det en annan sanning också. Ja. Sanningen under ed. Vad gör vi imorgon då? Du kan väl ta flickorna på kaffedoppet. Ja. Ska jag leta reda på någon torrilettsbrud i Uddevalla? Nej, för fan. Det tar jag. Jaha. Och vad ska jag göra? Du kan väl hitta på något själv. Nej, sluta och tjafla. Hej då. Tack för bärsen. Fin. Hej, jag måste gå. Ska du följa med? Ja. Som du ser. Ska du prata med mig igen? Nej, inte idag. Jag har inget mer att säga än jag sa igår. Det är bra. Vi ses. Frideborg. Hej. Hej. Vad vill du? Särtidigt. Kommer du ihåg en Sylvia Patrio som var notarie här för 10 år sedan ungefär? Ja, det var ju hon som var så duktig på att teckna. Har du en aning om var hon finns nu? Nej. Vad vill du henne? Kan du ta reda på när hon lämnade Strömstad? Ja, visst. Jag ska titta. Vänta. Du, har du en telefonkatalog? Ja då, den ligger där borta. Tack. Tack. Varför står inte pastorsexpeditioner under P, kyrkan under K och Strömstad församling under S? Sylvia Patrios flyttade från Strömstad för 12 år sedan. 2 juni. Ja, tack. Titta här. Han säger, nej, Elof. Har hon gjort det? Ja, inte fint. Det är blommor på dagen. Vi ser det. Ja, vad sa du? Pastors expedition. Ja. Den hittar du på de gröna sidorna här. Alltså, 10.00.29. Tisdagar, sa du 10-12. Och torsdagar. 11-12. 11-12. Och på kvällen då, 17-18. Ja, då blir det 18. Och då får du inte glömma Olivia. Din vän Olivia, ja. Det är en bra människa. Det är klart jag fick. Hej.
Kan vi gå in och prata svinst då? Jag undrade just vem som skulle komma. Du eller Gustav. Jo. Jag ville bara veta om du tillbringade förrgår natt, mordnatten alltså, tillsammans med notarien Ragnar Lett på ett hotellrum i Uddevalla. Ja. Det är alltså sant? Ja. Ja, det var bara det jag ville veta. Vi träffades på Kalia. Efter dansen följde han med upp och sen... När gick han? Jag tittade inte på klockan. Jag var nog lite brusad. När, ungefär? Framåt små timmarna. Ja, så. Ja, ja jag ska göra det. Tack, Lukas. Ja, jag ska tala med honom. Tack. Med mig? Stig Lyte. Släkt med doktorn? Ja, ja, son, 19 år. Dömdes till fängelse för rattfylleri i onsdags. Sen gick han och hotade domaren till livet. Ja, vänta lite innan du fortsätter. Jag har träffat notarie Letts alibi. Vem är det? Ja. Det skulle du aldrig kunna gissa.